Välkomna till Matematik IT med Klasse. Ett nytt sätt att lära sig matematik plus programmering. Vi ska nu skriva ett första datorprogram i appen Codea för iPad som du kan ladda ner från App Store. Codea är en väldigt bra app som du kan ha mycket roligt med och lära dig mycket genom att använda. Vi vill nu att paddan ska skriva ut talen 1, 2, 3, 4 och så vidare på skärmen ett efter ett. Vi kallar dessa tal för de naturliga talen. Vi ska göra detta på ett smart sätt genom att använda att om vi börjar med 0 så får vi 1 som 0 plus 1 och sen när vi har 1 så får vi 2 som 1 plus 1 och sen när vi har 2 så får vi 3 som 2 plus 1 och när vi har 3 så får vi 4 som 3 plus 1 och så vidare. Vi lägger alltså till 1, eller gör plus 1 gång på gång och så får vi alla naturliga talen 1, 2, 3 och så vidare om vi startar från 0. Matematikern Kronecker menade att det var Gud som skapat de naturliga talen genom att göra plus 1 gång på gång, kanske som här på bilden. Men nu ska vi låta paddan göra detta jobb istället. Vi ska alltså låta paddan tillverka eller konstruera de naturliga talen för oss. Programmet ser ut så här. Datorn utför här första raden en gång och ger variabeln 1 värdet 0. Andra och tredje raden utförs sen gång på gång och varje gång som dessa rader utförs så ökas variabeln 1 med plus 1 och så skrivs det nya värdet ut med print 1. Vi ska nu göra detta i Codea och starta då ett nytt projekt. Så först går vi till Codea och så startar vi ett nytt projekt med plus. Och vi ger då projektet ett namn, till exempel n är lika med n plus 1. Och så gör vi create. Nu har vi vårt nya program. Vi ser att det finns, programmet är redan förberett för oss. Så vi ser under function setup så står det redan print hello world. Där skriver vi in vår första rad. N är lika med 0. Sen går vi till under function draw, efter background, så skriver vi in vårt program. Och då kommer vi ihåg att vårt program var n är lika med n. Så kan vi gå hit, göra plus 1. Och så skriver vi in print. Och så dubbelparentes. N. Nu kör vi detta programmet och ser vad vi får. Det gör vi genom att klicka bort skrivbordet och så trycker vi på pilen ner till höger. Vi ser då under output på konsolen att talen, massa tal skrivs ut och det går med en väldig fart. Så vi är redan uppe i 600, 700 och så vidare. Vi stoppar det programmet och vill nu skriva ut talen istället. På skärmen, då skriver vi text. Det vi vill skriva ut är n. Talar om var på skärmen det ska stå. Och då kan vi sätta till exempel 300, 400. Och så kör vi programmet igen. Vi ser nu att talen skrivs ut mitt på skärmen. Ett efter ett och det går med en väldig fart. I princip så är det 60 tal som skrivs ut varje sekund. Vi avslutar detta och vi vill nu se talen med lite större stil. Då kan vi gå och välja en ny font som skriver F, O och så kan vi välja font size. Om vi där väljer nu till exempel 300. Klicka bort skrivbordet, trycker på Go. Vi ser nu här starten. Talen skrivs ut
med samma fart men med större skrift. Vi kan nu säga att vi har lekt Gud lite grann själva och själva skapat dem naturligen med hjälp av vår iPad. Kul, va?